Om du fick bygga ett bostadsområde, vad är det viktigaste så att alla känner sig inkluderade, så att ingen lämnas utanför? Det viktigaste tycker jag det är själva naturen och området runt omkring. Byggherrarna måste tänka lite på hur de bygger och sådana saker. Att det ska, för att många boenden är ju väldigt lyxiga och det är inte nödvändigt. Jag tror inte att de gemene man tycker det heller. Jag vet, korridorer. Att bygga grannskap på längden. Helt enkelt, tänk studentkorridorer istället för de här lodräta trapphusen som är vanliga. It's by accepting them, welcoming them, make them feel they are welcome, make them feel at home, make them feel they are free to do anything they want to do, if it's not crime. Yeah. But any other thing, it's acceptable that it's good for the same country you are. Oj, det var nästan omöjlig fråga. Tänk att du har helt fria händer. Du har, finns men då inga... måste det finnas alla former av, alltså från villa till stora lägenheter och små lägenheter, uteplatser. Ja. Ett väldigt varierande område. Ja, jag undrar, vad är viktigast för att du ska trivas i en bostad eller i ett bostadsområde? Att det är tryggt, att det är rimliga hyror för de som bor där, att det är nära till gröna områden och att det är bra lägenheter, liksom de sköts om av de som äger boendena. Ja, det är väl den sociala biten med grannar också, att det är lugnt. Och jag är ganska ljudkänslig på nätter, så jag vill ha tyst omkring mig. Så det är nog det, mycket, både det grannsämjan och lugnet. Jag skulle säga att respekt bland grannarna, att man har en trygghet där man bor. Att man vet att om jag behöver hjälp så kan jag få det. Ja, men det skulle jag säga är viktigast ändå.